Det är rätt fascinerande att jag står bara 300-400 meter hemifrån här på Frösön, ute på Frösö Zoo, och så får jag mata de här fantastiska lemurerna. De är så snälla och så goda. Och man kan förstå på den bibeltrogna tiden på 1800-talet när Darwin efter 20 års funderande efter att ha åkt jorden runt på skeppet Beagle kom med sin bok The Origin of Species, där han på något sätt lägger fram den teori som vi har levt efter sedan dess, att vi härstammar ifrån aporna. Om vi tar de här lemurerna så kanske det är 4-5% av deras DNA som vi inte har gemensamt. Och hade jag fått uppfylla min stora dröm i livet att träffa en riktig schimpans eller en dvärgschimpans, då är det bara någonstans, tror de, 1,5% av vår arvsmassa som skiljer sig. I den här buren har vi ännu avlägsnare släktingar. De är inte ens mänskliga tremänningar, de är ännu längre bort. De finns i norra Sydamerika och kallas för marmosetter eller silkesaper. Det fascinerande med dem är att de lever i grupper på 12-20 personer. I Jämtland är det här det närmaste man kan komma en riktig schimpans. När jag är ute och föreläser och när jag skriver böcker, då placerar jag alltid människan under miljonerna år på savannen. Den östafrikanska savannen som vi härstammar ifrån. Och det närmaste vi kan komma den östafrikanska savannen här i ett vinterklätt Jämtland, det är bredvid den här uppstoppade tigern. Som heller inte hör hemma på den östafrikanska savannen, utan den kommer väl rimligen ifrån Indien eller Sibirien. Och det är ju magnifikt att tänka sig att våra hjärnor då på savannen hade utvecklats så långt så att vi kunde komma ut, översvämma jorden, anpassa oss till alla klimattyper, vinna över neandertalarna som härstammade från en grupp som vandrade ut kanske ett par hundratusen år tidigare från Afrika och etablera sig. Vår hjärna hade alltså utvecklats till en sån grad så att dessa 200-300 människor översvämmade hela världen under några tiotusentals år. Jag brukar använda den här bilden med ett rep. The Big Bang skedde för 13,7 miljarder år sedan. Och då har jag ett rep på 13,7 meter här. Där blir varje meter blir då en miljard år. Och då brukar jag fråga folk, hur mycket blir en millimeter på det här repet? Hur blir en miljon år? 1000 gånger 1000 gånger 1000 är ju en miljard. Och om jag fick 12 rum och kök gratis på Strandvägen så skulle jag inte flytta dit. För jag är lantis, jag vill se utsikten, jag vill se vatten, jag vill se odlad äng och jag vill se fjällen. Jag får krypningar i kroppen när jag är i en storstad. Jag är inte den sorten, jag lever nog kvar mentalt på savannen.